Hej allihopa, ja, nu kör vi på igen. Det är långfredagen, inte skärtorsdagen, för det var igår. Så då ska vi kanske köra på. Det är fortfarande postmusten där, ja. Apelsinosen där. Men nu tar vi något nytt. Ramlösa kaktus. Det är ju gött så här. På en långfredag ska man ju sörja, för då är Jesus död. Nej, han korsfäster, så han är nog död snart. Ja, då kanske vi bara ska köra igång. Tar lite ramlösa där, det är ju gött när man har ont i halsen och sånt. Sen tar man lite postmust. Den här kanske inte är lika gammal som den var i förra filmen, men det blir nog alltid bra det. Sen så tar man ju såklart lite C-vitamin. Och apelsin går också bra. Tar man där, oj, det blir som mamma. Och nu har den någon annan höjd den här gången. Det blir ju bara bättre och bättre. Ja, nu var det fel kort på den då, men det går ju fortfarande ändå. Ja, idag så ska man ju sörja. Så det skiter jag i. Jag tycker det här är så mycket gött. Maten då.